år riskerar nu IFK Göteborg att åka ur allsvenskan. Kvällens borta mot lillebror Frölunda blev dramatisk. IFK skulle föra spelet på förhand och visst, pressen mot Frölundas mål första kvarten var enorm. Men samtidigt ingenheten som genomsyrat säsongen. 25 minuter spelade Jonas Henriksson störtdök på passningen från Thomas Rosenqvist. Strax därpå då var ordningen omvänd. Henriksson gjorde ett starkt avancemang. Rosenqvist avslutade och tvingade Allbåge John att göra sig lång. Dennis Jonsson och IFK borde ha tagit ledningen. Det var ofta kalabalik i Frölundas straffområde. Frölundas farligaste, George Morad, arbetade sig sakta in i matchen. Han var nära i den första halvleken sista minut. Men det var 0-0 i halvtid. Vi har ju möjlighet att göra mål, kan vi säga. Så att en chans också, va? Men nu är det med inför oss i andra halvlek. Hoppas det kan ge oss mer skottmöjlighet. Är du orolig? Nej, orolig är jag inte, utan vi spelar som vi ska, va? Roger Gustafsson borde ha varit orolig. Frölunda chocköppnade den andra halvleken. Knappt 2 minuter spelare. George Morad, 1-0 till Frölunda. Lilla Frölunda, 1056 på Nya Ullevi. De flesta skakade på huvudet. IFK inledde en frenetisk jakt på kvittering. Fick utdelning 7 minuter senare. Jonas Henriksson sökte Magnus Erlingmark. Hittade Thomas Rosenqvist före Frölunda iten. Och glädjen i IFK-lägret var enorm. Det här målet kan betyda allsvenskt spel nästa säsong. Vi noterade även 2-1 till IFK, men tvingades radera illa kvickt. Jonas Henriksson nicktouchade inlägget från Mikael Sandklef och hade otur, minst sagt. Frölunda var vid det här laget tröttkört. Körde på reserven, George Morad. Tänk om han orkat hoppa högre. IFK Göteborg hade lägen att avgöra och ta död på kvaldramatiken. Allbåges fingertoppar höll Frölunda kvar. Frölunda för kvällen hemma, men en liten fördel IFK Göteborg. I bortamatch, man känner ju att mål spelar 0-0. Det är 90 minuter kvar, så det är, men det var ett viktigt mål. De sista blåvita supportrarna dröjer sig kvar på Ullevi. Förmodligen har de blandade känslor efter 1-1. Hur värderar du lagens chanser, Pontus? Ja, det var en kalldusch som IFK Göteborg fick där med 1-0 för Frölunda. Sen lyckas man kämpa sig in i matchen, har en hel del chanser att göra mål. Lyckas bara göra ett mål. Jag tycker att det står och väger. Jag tror att det kan bli en jämn match på söndag. Jag tycker ändå lite fördel blåvitt om man tittar ute på spelet. Men chansmässigt så kan det sluta hur som helst. Vad talar för blåvitt tycker du då? Ja, det är väl att man har det allsvenska tempot i kroppen. Frölunda blev lite trötta mot slutet. Jag tycker ändå att Frölunda när man kommer fram ser pigga ut i avslutningarna. Så att man får se upp helt klart. Ganska nära allsvenskan ändå, överraskande nog för Frölunda. Ganska. 1-1 på bortaplan talar väl ändå för blåvitt inför det fortsatta kvalet närmast på söndag. Kallt och nervigt blir det då också. Nyblivna superettanlaget Norrköping riskerar